Nu har vi i alla fall ett hotell den här gången som ligger närmare. Jaså? Som har jag varit kontrollerat. Ett mycket mysigt litet. Hur nära då? Ja, 5 minuter med bilen högst. Alltså 200 meter fots. I och med att det tar 10 att backa på alla bilar. Nej, men det är väl kanske 2 kilometer. Det är E18 ut mot Momarken. Ja. Följer man det hela tiden. Det här är alltså min chaufför. Som jag talade om innan. Nu ska vi ta på oss. Från Småland. Sture Svensson. Blunda! Det är, han är världens bästa chaufför. Näst efter däck, förstår du? Mek, ja. Ja, naturligtvis. Har du klart nu på dina? Ja, för fan. Så. Vad helvete vad folk är inne i bussen för det. Ja, det kan det göra. Är det folk där nu? Ja, kanske vi där var fast. Det var 15 gubbar var ju sammanlagt. På vägen hit, ja. Ja. Ja, nu har väl han 30 fruntimmar där innan. Jaha, då är det 45 då. På vägen hem. Ja, vad kommer er i stället då? Man får vänta till imorgon. Easy daisy. Där kan vi lägga någonstans. Du får bara röra. Är du ledig imorgon, Sture? Lägg den på min väska. Var är det din väska? Där är din väska, pappa. Du måste ha min syrup. Jo, topplockspackningen pajade ju i torsdags. Nej. På natt när jag åkte in, han började... Ljuger du? Nej, nej. På Opeln? Ja, visst. Han började bli varm när jag kom till Espa. Stannade jag. Men hur fan har du lämnat in på verkstad då? Ja, vad fan, det var ju tvungen att göra. Ja, men i Tingsryd alltså? Nej, i Växjö fick jag ju ta där han var. Jaha. För att hitta någon jävel som kan göra det. Ja. Vad gick det kalaset på då? 3000 lite drygt. Ja. Men sen ska det efterdras de jävla muttrarna sen. Ja, det är det. Sen på den nya bilen har jag sträckt kulterna så jag borde dra in dem. Dra en gång med momentnyckel då? Ja, och sen vinkeldrar den. Sen vinkeldrog han. Så det behövs inte mycket. Så det sitter då sen? Andra för det var ju jävla tur att det hände idag då på vägen. Ja, visst fan. Men går han bra nu igen då? Håller temperaturen och... Perfekt. Så nu är det... Ja, det var inte så farligt i alla fall då, blixtutryckning 3000. Det får man ju räkna med. Och varför verkstad som gjorde det då? Jag gjorde vår verkstad där som GPS-bilarna var den enda som hade. Jag var nästan hjärtan hela dagen igår för han skulle ge. Tog in den igår kväll. När jag kom från tidningsrummet, först fick jag köra dubbel, så var ju 9 innan jag kom tillbaka. Sen var jag på det jävla inne i stan till 5 innan jag kunde åka hem. Jag var mer än full dag alltså. Sen sov jag till 11:30. Sen var jag in och jobbade. Sen får jag hem igår i morse då. Direkt. Jag var hemma 6:30 och sov som en gris till 2. Sen in. Då var han inte riktigt färdig, han kontrollerade att det var tätt där. Så var 5 innan jag kom iväg. Jaha. Hur många mil är det hit egentligen? 56, 57 vart det. Ja. Och du kom igen nu? Jag kom precis. Och han har gått bra hela vägen, har du haft tid att kolla ju? Ja. Ja, det är, ibland tror man på Gud för att... Jag fick ju sån här, jag brukar få gikt i fötterna ibland. Ja. Och så tur var så fick jag ju det när jag bodde i Kiel då. Nu har det nästan gått över. Bara lite ont i ena foten. Jag tänkte det. Jag tänkte mig paja när man hade åkt hit. Alltså. Ja, det hade varit ljusblått. Ja, knallblått. När är du mindre, sänger du? Ja, det är väl det ungefär nu. Ja, det är alldeles snart. Ja, det är om någon minut bara. För nu har vi när du har vänt på det. Ja, nu kör vi på. Då börjar vi med Ragger då. Så kör vi, då blir det ungefär. Ja, men börjar du bak, ja, baklänges. Så jag har räknat ut det. Då är vi klara, säg 20 över. Så tar vi en kvart och sen kör vi så. Och sen så har han tid på sig att sälja på slutet. För han får sälja till 2:30. Jaha, till 2:30 får han sälja. Mm. Okej. Okay. Vill ju alltid ha någon i alla fall eller? Timme på slutet där att sälja på. Ja, det är jävligt spännande.
Som en fil!